Alla som älskar snö. Nu får ni ett lystmäte, va? Det här är inte roligt. Det blir så ljust och fint. Det blir så ljust och fint. Nej, det blir inte. Det blir bara helvete med den här snön. Snart får ni se hur det ser ut på bilen också. Speciellt. Skiter i att plåga gör de också. Och efter någon timme med snö så ser det ut så här. Istoklokt. Är det lika kul fortfarande?